Hejsan bloggen. Jag pratar lite högre idag för man hör fan inte mig, men det gör man inte nu heller. Kom hem för en stund sedan. Jag var ju på Allsång i Linnéparken med Anna, Rebecca, Natta, Amla och Jessica. Vi träffade lite folk, bland annat Kim och Karla och sådär. Det var inte sådär jättekul där, men det var sista gången så ja, och det mysigt med musik och massa folk. Dessutom har det varit varmt och fint väder idag med styrkare som alltid. Ja, nu är det bara 1,5 timme kvar till jag fyller år. Övningsköra. Det är väl enda roliga som händer som när man fyller 16. Ja. Imorgon när jag vaknar, så jag sover länge. Ja, städa lägenheten och sådär. Ha efterrätt och prata och kanske kolla på film eller någonting. Sen på onsdag någon gång, eller på onsdag när pappa kommit hem så åker vi till Mediamarkt. Jag ska köpa en iPhone. Ja. Jag vet inte vad som händer. Men vi får helt enkelt se. Ja, alltså jag tycker jag vet. Jag har precis haft kopp som är så äckligt.